Granskning Sverige är hotat av olaglig censurering. Nu kan du som lyssnare vara skillnaden mellan liv och död för medborgarjournalistiken i Sverige. Granskning Sverige är ett medborgarjournalistiskt initiativ för rättssäkerhet och demokrati. Makthavarna gillar inte att det finns människor som oss som ställer obekväma frågor. Rasistanklagelserna, smutskastningen och konspirationsteorierna har haglat kring det faktum att vi ställer frågor. Nu kommer nästa nivå. Inför valet ska vi tystas för alltid. Nu har familjen Bonniers, DN och Expressen anlitat advokatfirman Danowski & Partners för att via upphovsrättsanspråk släcka ner Granskning Sverige och Fabian Fjellings YouTube-kanaler. Problemet för dem är att vi har rätt via så kallad fair use att citera och visa upp vad Bonnier-tidningarna har sagt. Men detta bryr de sig inte om. Advokatfirman Danowski & Partners chansar på att vi inte vågar ta en rättsprocess med hela Bonnier-koncernen och skickar in minst 15 utomrättsliga anmälningar för upphovsrättsintrång. Vi vet att vi har rätten på vår sida, men i demokraturen, Sverige, är det inte säkert att man vinner i kamp med de som har mycket pengar. Vi har överklagat till YouTube och väntar på besked. Men risken finns att detta och Fabians konto är borta när som helst. Medborgarjournalistiken kommer då att tystas. Felaktigt, utomrättsligt, odemokratiskt. Visst, men så kan det bli. Naturligtvis hade vi förutsett detta drag från makthavarna. Därför har vi bett alla som vill att börja ringa i samma Granskning Sverige-anda att starta egna YouTube-kanaler. Så det du ska göra som lyssnar och vill vara säker på att den demokratiskt livsviktiga medborgarjournalistiken kan fortsätta är att prenumerera på andra medborgarjournalistiska YouTube-kanaler som Fabian Fjelling, Feministinspektionen, Granskning Sverige-praktikanten, Air Norrlänning, Johan Andersson, Nina Dragfors, Diesel 2017 och Filterbubblan. Klicka här på skärmen nu. Visst kan familjen Bonnier släcka ner alla konton med utomrättsliga anmälningar. Men det kommer kosta dem mer pengar. Och Bonnier-koncernen blöder just på pengar.